Tjena! Tjena, grabbar! Ja, det är jag som har lojden. Det gäller var. Jag hade tänkt att jag ska berätta hur det var innan jag träffade Berit. Ja, Berit är min fru där. Du kan kalla henne för Beirut för hon är så jävla bombad. Och innan jag träffade henne, vet du, då var man ju steve med hela Sveriges brudar, vet du. Ja, visst. Ragga omkring, vet du. Ena kvällen Vilhelmina och nästa Malmö, vet du. Jävlar, vet du. Gick mycket soppen, men den dricker bara 0,3 milen, vet du. Det är inga problem, vet du. Fan, vet du, man körde, vet du. Jag kommer ihåg en kväll jag tänkte jag skulle dra ner åt Norrköping, vet du. Så jag satte mig efter jobbet, vet du. Slängde in ett, vet du, gas upp han i 100, slängde in 2, vet du. Så jag, jävlar, tänkte jag. Så jag kände jag, vet du, vad fan, jag är hungrig. Stanna på bromsen, 9 meter stod jag, vet du. Jävlar, vet du. Ja, då var jag Hudiksvall, vet du. Ja, in där på fiket, vet du. Satte mig ner, så fika lite då. Så jag brukar ta vinöbröd. Jag är lite svag för sötsaker, vet du. Det. Man blir det när man styrketränar som fan, vet du. Vill man gärna ha något sött, vet du. Jävla trång den här kavajen, vet du. Jag ska se på sommaren när man är, fan, man är fulltränad, vet du. Spricker ni ryggen direkt, vet du. Ja, i alla fall kom in på det här fiket, vet du. Sitter där i lugn och ro, vet du. Så satt en lastbilschaffis nära då. Han satt där och käkade sin lilla faderkoll och fast. Så kom in ett stort jävla gäng med såna här knuttare, vet du. Ja, och de var ute, man sov och de var lite sugna på bråk, vet du. Ja, de tittade på mig, vet du. Men då vände de bort blicken direkt. Yes. Ja, fan, de var ju bara 14 stycken, vet du. Då började han på att tråka den här jävla lastbilschauffören, vet du. Han fimpade i hans falukorv. Vad jävla otrevligt. Och han satt där liksom, till sist tyckte han blev lite tråkigt, så han gick, vet du. Jag satt där vid fönstret och så när han drog. Och de här knuttarna var så här jävla äss, vet du. Så, ja. Då tittade de på mig och sa han. Vad en jävla tunnis den här lastbilschauffören, vet du. Han tålde ingenting. Nej, så jag tittade ut och. Han var ingen vidare på att köra lastbil heller. För när han skulle ut så backade han över 14 motorcyklar, vet du. Ja, visst. Vad säger han, vet du? Ja, i alla fall. Sen gick jag, vet du. Och sen vidare då, ner söderut. Kommer fram till Norrköping, vet du. Jävlar, där är brudarna, vet du. De är. Ja. De är som brudar det mest, alltså. Ja, i alla fall. De pratar lite roligt. Det är gnälligt, vet du. Det. Ja, i alla fall. Så jag lyckades ragga upp 12 stycken lite Scandal Beauty. De kom ut från krogen, vet du. De var lite på lyset, vet du. Så jag tänkte, då är det ju lite lättare. Ja, fan, vet du. Ja, jag fick in dem i baksätet på lojden, vet du. Så jag satt där och så körde jag lugnt och fint. Skulle hämta den ena. Så plötsligt så ser den ena och vänder sig in mot äggen på dem. Så lägger hon ut i världens maräng, vet du. Så, i helvete, i min lojd. Jag blev alldeles stum, vet du. Vad säger hennes kompis? Spyr du? Vet ni vad hon svarade? Hon som har spyttet. Hon tittar på sin kompis och säger så. Ja, jag trodde bara det skulle rapa. Jag är förvånad själv. Hur du tror det?